Ja, hej och välkommen till Historia 1 av 1. 50 poäng med mig, P.O. Särnhammar, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Okej, det är dags för vikingatiden. Och precis när jag sa det så tänkte jag att det skulle sätta igång. Ja. Kanske är det några av er som har sett Vikings och sådana, en del av er har gjort det, en del har inte gjort det, och ärligt talat, jag har inte gjort det, men har man ju något spännande framför sig, eller hur? Vikingatiden, som vi ser på titeln här, så börjar 800 ungefär, säger vi. Och slutar 1100. Och allting handlar om efter Kristus. Och där tog jag ner The Vikings. Så. Och var? Det här är ju Skandinavien. Det är, det vill säga, både Sverige, Norge och Danmark. Och förstås Island och så småningom Grönland som vikingarna finns. Men hjärtlandet är ju Danmark, Sverige, Norge. Och hur utspelar sig det här? Och var det är med båt, mycket, vikingaskeppen. Det är handel, det är plundring, men det är också kolonisation och det är sjöröveri. Och på kartan ser vi ju alla de här platserna som vikingarna reser till. Storbritannien kom ju in tidigt. Irland, ett land där man bland annat, som man kan se i Hrafn flyger, Korpen flyger, en gammal film om vikingar, inspelad mycket på Island, av en isländsk regissör. Det kan man säga att Irland är en plats där man faktiskt tar slavar mycket. Mycket kvinnor. Och det handlar ju Korpen flyger om. En pojke som hämnas att hans syster blir tagen som slav till vikingarna och till Island. Men vi ser också att vikingarna färdas söderut mot Medelhavet. Ja, Frankrike, Nordfrankrike är viktigt. Det finns ju ett landskap i norra Frankrike som heter och har sitt namn efter nordmännen då, Normandie, därför att det var särskilt en viking, Gongerolf då, som hotade den dåvarande franska kungen, och kungen gav då nordmännen ett land för att få lite lugn och ro. Sen blev det landet en språngbräda för att gå mot Storbritannien också. För de vikingarna i Normandie. Men till och med till Sicilien och väldigt nära Rom kom man också som vikingar. Och in i Medelhavet. Och man var också i det bysantinska riket i Konstantinopel som kallades Miklagård. Finns så mycket att säga. Men nu går vi igenom det systematiskt från början till slut här. Försöker så gott det går. Och nu är det väl dags för lite musik igen. Nu ska vi se här om vi kan hitta det. För nu har vi ju framför oss här då Die Valkyrie. Det här med horn och vikingar. Ni ser kvinnan där har ju egentligen kanske inte horn då. Men hon har sådana här vingar som vi känner igen från Asterix Obelix. Som Asterix har på hjälmen. Men just det här med att vikingar, att man tänker sig att de har horn på hjälmarna. En väldigt vanlig tanke. Det är ju inte så dock. Utan, hoppsan. Det är ju inte så dock, utan det är omöjligt att ha helt enkelt. Och tanken på att man har horn kommer ifrån, säger historiker från Wagners Ringen-serie då. Så
som består av Renguldet, Valkyrian, Sigfrid och Ragnarök. Och han bygger, Wagner bygger sin serie på en berättelse som heter Beowulf. Och den berättelsen är också grunden för sagan om en annan ring. För ringen handlar om ringa liksom. Och sagan om ringen och som Tolkien berättar, den baseras också på Beowulf. Som är ett drama som nedtecknas, det är oklart när, men det utspelas i alla fall på 500-talet och oklart nedtecknat, därför jag kommer inte ihåg det. Men det har bevarats i Storbritannien då, en del av vad många britter läser och amerikaner då. Och nu tänkte vi ska lyssna lite på Valkyrian. The Ride of the Valkyries. Tysk och fan inspirerar ju Hitler mycket då. Och det är ingen bra naturligtvis, men det har ju svärtat ner lite arvet efter Wagner. Men Wagner var väl fantastisk som musikskapare på sitt eget sätt. Ja, mycket pompöst. Och Hugh Lake från 500-talet. På 500-talet utspelas detta, den första svensken vet namnet på. Och nu så vet man ännu mer, svenska forskare har tittat på det här och det har kommit ut en ny bok om det hela. Så det finns mycket att läsa om detta. Googla gärna på Beowulf-kvädet eller Beowulf-sagan så dyker det upp lite. Och man kan läsa mer om den här tiden som föregår vikingatiden 500-talet och framåt. Den kallas Vendeltiden och är spännande i sig. Många guldfynd, guldskatter och mycket bevarat, mycket nedgrävt på den tiden som vi nu har kunnat titta på efterskott och grävt fram. Vendel är en plats utanför Uppsala som har gett namn åt den här perioden och epoken. Människor i Norden blir allt fel. Vad är fler? Vad är bakgrunden till vikingatiden? Ja, man kan ta början i Vendeltiden. På 500-talet så drabbas Europa av ytterligare en pestepidemi. Vi har haft några olika då. Men det är den vanliga pesten, alltså digerdöden, som drabbar Europa igen. Och slår ut stora delar av befolkningen. Den minskar, men så ökar den då så småningom efter ett par hundra år. Och vi kommer in i vikingatiden, 700-talet. Och därför har vi den här titeln. Människorna i Norden blir allt fler och de söker sig utåt då. Och vikingarna söker sig utåt som handelsmän. Och de säljer nordiska produkter, vi kommer in på det lite mer sen. Men slavar som man rövade längs vägen var väldigt viktiga och dyrbara och gav mycket pengar. Legosoldater var man. Man sålde sin arbetskraft, sin militära förmåga i Konstantinopel. Och de var ju kristna i Konstantinopel, nuvarande Turkiets huvudstad. Och man var kolonisatörer, Island, Grönland, Amerika kom man ju till också, England och Nordfrankrike, Normandie till exempel, om man var pirater, plundrar och erövrar. Gåtan, varför söker sig de nordiska männen ut på vikingatåg? Ja, bra klimat och goda skördar ger överbefolkning. Ett förslag, månggifte, att hövdingar och andra rika män tar flera kvinnor och då tar de slut och unga män blir tvungna att söka sig utomlands för att få sin egen familj. Och en annan förklaring är att romarrikets fall leder till ett försvagat Europa och det är moget för plundring. Och
det skälet finns ju där. Övertag genom vikingaskepp och stridskonst kan också vara en möjlighet. Och kanske är det lite av alltihopa som gör att vikingarna får det här otroliga genomslaget 793. Och framåt brukar man säga då att det handlar om. Ni ser, jag ska se om man kan peka där. 793. Där. Då gör vikingen attack mot ett kloster i Lindisfarne. Och i och med det som har sagt då att vikingatiden inleds. En del säger att man från Sverige i första hand färdades österut. Här, ner genom floderna, ner till Svarta havet och Kaspiska havet och ner hit till Konstantinopel där man tog värvning till exempel. Och man tog sig då till Krickland eller Grekland som man kallar också. Och här ser ni lite olika årtal, tusentalet ungefär då, om man tänker sig Leif Eriksson som tar sig till Newfoundland. Där man faktiskt hittat då rester av en vikingabosättning, en eller två möjligen. Och, men man kan väl föreställa sig att i det här området runt Uppsala, Stockholm så var det mycket österled, va? Men Västergötland, Skåne, det kanske var mycket västerled, sa jag rätt nu. Österled däråt, Sveariket och västerled, den här västra delen av Sverige. Ja, och så finns det mycket tankar och idéer och allt är inte helt klart kring vikingatiden naturligtvis. En hel del står upptäcka och lite alternativa spekulationer finns på länken där. Vilka källor till kunskap har vi? Vi har Nestor som är munk i Kiev och skriver då Nestorskrönikan. Och det handlar om vikingar i österled i Ryssland. Vi har Adam av Bremen, han är munk och han skriver Gesta Hamburgensis och så vidare. Vi har runstenar främst i Mälardalen men på många platser även här i Östergötland som vi ju fått lära oss kanske. Och vi har arkeologiska utgrävningar naturligtvis som ger oss mycket information. Vi har Snorre Sturlason som skriver och många andra isländska sagor. Snorre Sturlason har ju skrivit Eddan, vill jag minnas. Fast på 1200-talet, så det är inte helt samtida då, har ju vikingatiden gått ut. Men den muntliga traditionen kan ju vara stark och pålitlig ändå. Så har vi ju Beowulf också, som handlar om tiden som föregår vikingatiden. Och så har vi Ahmad Ibn Fadlan som skriver då på, som man kan gissa på arabiska och möter då vikingar runt Svarta havet ska det väl vara. Och jag tänkte att jag ska läsa lite om det här. Kaspiska havet var det, asch. Där Volga rinner ut. Från 900-talet då. Och så här skriver Ibn Fadlan. Jag såg rus som kommit dit i sina affärer och slagit sig ner vid floden Atil, Volga. Jag har aldrig sett så vulländade kroppar. De var som palmträd, blonda och rödlätta. De hade varken jackor eller kaftaner utan mannen bar en dräkt som täcker ena sidan av kroppen men lämnar en hand fri. Var en har med sig sin yxa, ett svärd och en kniv och dess redskap lämnar de aldrig ifrån sig. Deras svärd är breda, räfflade av frankisk tillverkning. Från nageln till halsen är de tatuerade i grönt med träd och andra bilder. Alla deras kvinnor har över bröstet en dosa fastgjord som av järn
silver, koppar eller guld efter mannens förmögenhet och inkomst. Till varje dosa hör en ring vid vilken en kniv är fästad, också vid bröstet. Om halsen har de halsband av guld eller silver. Ja, och så vidare. Och det går att läsa mycket mer om vad Ibn Fadlan skriver om. Titta på länken där. Bland annat om hur man begraver folk och hur man människor för då inblandade i samband med det. Hur var det att leva i Sverige då? Ja, på bilden ser vi ju ett sätt att återskapa det här bondelandskapet. De flesta lever som bönder, man bryter ny mark, man odlar upp skogsområden. Men Sverige var ju, förutom det som var odlat då, skogsbeklätt får man ju tänka då, en väldigt skogig miljö. Svårt att resa till lands, men på sjöarna och på floderna och vattendragen så går det ju bra att ta sig med båt. Och det går ju jättebra att ta sig fram på vintern. Och periodvis är det milt klimat. Man har ju kunnat odla vindruvor här under vikingatid. Vikingaskeppen byggdes av färskt virke. Det var ju absolut ingen komfort. Det var ju som jättestora roddbåtar med segel i allmänhet. Man kunde lasta 50 ton på de allra största. Och det kunde gå riktigt fort. 20 knop för de snabbaste skeppen. Med vinden, när vinden ligger på då. Och de är lätta och grundgående. Och man kan ta sig i land på stränder och göra överraskningsattacker. Och man kunde dra dem då, men inte de stora skeppen, men lite mindre vikingaskepp kunde man dra över land från flod till flod. Och det på det sättet då man tar sig i österled ner till Kaspiska havet och till framförallt då Svarta havet. Och ni kan titta på Wikipedia här, Gokstadskeppet. Det finns många vikingaskepp. Det finns ett fint skepp i Oslo med ett fint vikingaskepp. Som man kan titta på museum. Asatron. Asatron är ju på utdöende egentligen kan man säga. Kanske lite av en besvikelse att höra. Men under vikingatiden så blir vi ju väldigt påverkade i våra. Men vikingarna blir väldigt påverkade av sina möten med Europa. Europa söder om Sverige. Som ju då är katolskt, kristet. Sen hundratals år. Och så kristendomen kommer direkt till Sverige i stort sett från vikingatidens början, men den breder ut sig mer och mer allt eftersom, och det kan man se på runstenarna till exempel nere vid Biltema här i Norrköping att det kristna kors ristade på dem. Och så tänkte jag bara säga det, men samtidigt är det vikingarnas tro levande till och med idag, och det är märkligt, vi nämner ju dessa asagudar nästan varje dag till namn när vi pratar om helt enkelt om, vi ska inte prata om valkyrierna, om veckodagarna och de är merparten då asagudar. Till exempel torsdag som är torsdag. Jag ska visa alldeles strax. Ursprunget till veckodagarna och att de är sju då, det är från Babylon i Egypten. Och det var de synliga himlakropparna, det vill säga planeterna plus, som man kan se med blotta ögat då, planeterna plus solen och månen. Och det skulle då sammanlagt bli sju. Och i Europa så har vi fått namn efter veckodagarna. Och de här gudarna då har tagit namn ifrån de grekiska först och de romerska sen gudarna. Då tar vi solen då. Söndag, solens dag. Och sen har vi måndag som är månens dag.
Och så vad har vi sen? Jo, vi har ju tisdag som är Tyrsdag, krigsguden. Och på grekiska Ares, och den romerska motsvarigheten, är ju Mars och planeten Mars. Och så vad hade vi där då? Ja, Oden, onsdag, den visa eller läskunniga guden. På grekiska blir det Hermes. Och så är det ju så att Merkurius, jag tror inte den var synlig va? Men Saturnus är ju det. Så att det är vishetens gud då. Och här har vi torsdag, åskguden Tor. På grekiska Zeus. Och det är romerska Jupiter och det är planeten Jupiter då. Sen har vi, och vad är det här för någon tjej som dras utav katter? Det är inte riktigt som Tor som dras utav getter. Utan det är Freja då som motsvarar grekiska Afrodite, kärleksgudinnan då, eller romerska Venus och planeten Venus. Och till slut har vi inga gudar eller någonting alls, utan två män i en bastu. Och vad står det för då? Ja, det är lördag som är lögardagen, tvättdagen i vikingas kultur då. Men grekisk och romersk kultur har ju gudanamn där då, så att det är Kronos eller Saturnus. Planeten Saturnus som är dagen, guden för dagen. Det var allt om vikingarnas gudar. Ja, det finns så mycket att säga och det är ju väldigt intressant med trädet Yggdrasil med och Midgårdsormen och myterna kring det. Men vi får låta det vara. Och då har vi ännu inte pratat om hur man bedriver kulten till exempel och hur det kunde se ut i Uppsala som man nu har grävt ut på senare år och fått en mycket bättre bild av hur kulten i Uppsala kunde se ut på vikingatiden. Enligt myten då så träffas man ju där var nionde år och offrade människor och djur i träden där. Ordet ruser och viking. I Nestorskrönikan då som vi hörde talas om alldeles nyss då, så talas om ruser som grundade Ryssland och kanske kommer det från Roslagen och finna sig om Sverige Rotsi. Var det svenskar som grundade Ryssland? Ordet viking vet vi inte säkert var det kommer ifrån, men Dickarrison tycker att det enklaste är väl att tänka sig att det kommer från ordet vik då. Att vikingaskeppen låg i vikarna, gömda och väntade på andra fartyg att komma förbi så man kunde överfalla då, liksom pirater. Eller så kunde man, ja, byar i närheten, gömma sig i vikarna och slingra sig in. Vikingarnas utrustning, de är ju kända för sin stridskonst också. Och vad var det vanligaste vapnet? Ja, spjut och yxa är det. Och de är ju också otroligt effektiva. Vi vet till och med att redan grekerna föredrog ju många gånger spjut och sköld. För man behöver skydda sig och en hjälm behöver man verkligen. Men utan horn då, eftersom det skulle trassla in sig i andras vapen på ett otrevligt sätt ifall man skulle använda det då. Och så vill man skydda sig kanske lite ytterligare och ringbrynjan är lite av en ny uppfinning på den här tiden då när man fäster ihop massor med små ringar då. Till en slags, ja, man blir som man syr ihop en dräkt av järnringar då. Och under ringbrynjan så har man en jacka. Så man kan inte bara ha en ringbrynja och sen hud direkt under för då gör det inte så, det gör ont. Utan man har en tjock vadderad jacka under. Ibland kan man se på filmer att de inte har det och då det är väldigt osannolikt. Till exempel har väl Bilbo det och Frodo har det i Sagan om ringen. En mithril som ett underställ, helt meningslöst. Ja, vi lämnar det. Och svärd var ju ovanligt faktiskt. Och det var väldigt dyrbart och man hade fantastiska svärd om man verkligen hade då.
av en högsta kvalitet. Och man namngav svärden precis som kung Arthur gjorde med sitt svärd då. För de var så dyrbara och speciella. Myten om vikingarna. Det här med att med horn på hjälmen och allt det där. Vad kommer allt ifrån och varför plockar man fram vikingarna som en epok i historien då? Det förefaller ju otroligt naturligt idag då. Men faktum var att det var annat man hyllade. Till exempel på 1800-talet, före 1800-talet så pratade man mycket om goter, langobarder. Och man hade andra historiska referensramar för hur Sverige och svenska var så stora och märkvärdiga. Och man pratade ju förstås jättemycket om Gustav den andra Adolf och Karl den XII som hör till stormaktstiden i Sverige när Östersjön var så att säga vårt Mare Nostrum, vårt hav. Som Mare Nostrum kallade ju romarnas Medelhavet vårt hav. Men det hände någonting 1809. I kriget med Ryssland så förlorar vi en tredjedel av svenska ytan, nämligen Finland som har varit svenskt i över 500 år. Och det här var en stor, besvärlig psykologisk historia. Och det hanterar man på det sättet att man helt enkelt tog fram vikingatiden som en slags reserv då. Och under 1800-talet så växer romantiken fram, kanske ni kommer ihåg från svenskan, kallas ju epoken då. Och i historien så kan vi prata om Götiska förbundet som ett uttryck för detta då, där man tar upp vikingen och historierna, och man gav varandra vikinganamn också i den här klubben då, som är ganska stor. Ni kan googla Götiska förbundet och se det. Och symbolen som man kan se ibland här och var vid historiska minnesmärken och till exempel vid Varnhems klosterruin i Västergötland så är det den här då. Och man inför den gamla hälsningsfrasen hej, som inte var vanlig förr, men är som en vikinga hälsningsfras då. Jag tror vi ska ta en liten paus här. Så här pausar jag och så blir det en del 2 alldeles strax.